Hej hej! Idag ska jag ta och försöka såga upp det sista här på infartsrampen innan jag börjar lägga i lite nytt virke. Och jag filmar detta med den nya DJI Action 5-kameran. Nu kör jag med det här Follow Me-modet så att kameran står fixt på sitt stativ. Och så ska den då följa mig när jag rör mig lite så att det ser lite mer levande ut. Vi får se hur det fungerar. Första försöket så filmade jag med kamerans stående bild utav misstag. Och det blev man lite sjösjuk av att titta på. Så nu har jag plockat undan lite skräp framför. Nu ska jag dra fram den här stocken som nästan är skräp den med. Det är en furustock, ganska smal och rätt mycket kvistar i den. Men det ska sågas upp och bli antingen en stolpe eller lite plank. Jag behöver massa ströplank också för reparationer och annat. Så jag får lägga upp den och se. Den är ganska smal men den är rätt rak så att den har sina fördelar. Så nu har jag fått den i linje så nu ska jag bara rulla in den så jag kan dra upp den på sågverket. Det här är en väldigt liten stock så den är lätthanterad och behöver inte göra något speciellt för att. Och som vanligt, prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-knappen så blir jag himla glad. Så, där ligger den rakt och fint. Då är det dags att köra upp hydraullyften. Och här ser man ju att kameran har valt att filma på mig så man får inte med hela lyften. Men allt eftersom jag traskar iväg åt det hållet så får man med mer och mer på den sidan. Och här lägger jag på kilen och så drar jag in stocken. Den är ju väldigt lätt så att jag drar in den och låter den rulla på kilen. Sen är det bara att sänka ner den. Och stocken har en liten krok i änden och blir mycket smalare sista. Ja, vad kan det vara? 60 cm, 70 cm. Så jag tar motorsågen och sågar bort den delen på så vis får jag ut mycket mer ur den biten som blir kvar. Jag inte behöver ta hänsyn till denna stockänden här. Skulle jag behållit toppänden så hade jag fått lyfta stocken mycket mer för att kunna hamna lite mer i centrum. Då hade jag förlorat mer virke. Men det går ju fort och lätt att kapa av den. Jag har inte med det här men jag fick tanka sågen. När jag startade sågen så gick den bara en sekund och sen var det slut på bensin. Och här tycker jag kameran följer relativt bra. Och jag får inte samma känsla av sjösjuka som man fick när kameran var stående. Så, där är stocken på plats. Jag kommer att lyfta den lite i framänden här för att den är lite smalare här. Det är inte farligt men jag får ut lite mer om man gör så. Så ska man göra så då gör vi så. Ställa in stockstöden så att man sågar över dem inte i dem. Det är också rätt bra. Det har ju hänt någon gång här att jag har sågat i stockstöden. Och då går bladet åt skogen och det går inte heller att skärpa om bladet. Det är kass efter att ha kört in i ett stockstöd. Och
Och stocken är ju relativt smal så man kan hålla en relativt hög matningshastighet genom stocken. När jag kör igenom här nu så är det ingen förhöjd hastighet eller någonting, utan det är i den farten jag sågar med. Jag får kolla ganska noga så att jag inte går i stockstöden, för även om jag tycker att jag ställt in dem på rätt höjd så är det lite svårt att se på grund av stockens olika diametrar. Så tycker man att stockstödet är på samma höjd, men det är inte alltid det. I det här fallet var det ingen fara, det blir ett bra första skär. Det är ju rätt vanligt att jag tar ett alldeles för tunt första skär, så jag får ta ett skär till. Men här blir det alldeles lagom, så att denna baken blir ved, och så får jag vända upp stocken direkt för nästa skär. Och även på nästa skär så är jag tvungen att använda kilen för att lyfta den lite. Och där är stocken på plats och låst. Så lyfter jag lite i änden här och trycker in kilen. Det är bara 2 cm eller någonting jag lyfter. Men det blir rätt bra här också. Och även på denna sidan så lägger jag bara ett skär. Och nu kommer jag köra filmen lite snabbare här. Det blir i 8 gånger hastigheten. Och ska vi se här hur det ser ut när jag... Ja, nu flaxar kameran lite. Det är ju därför att jag kör i 8 gånger hastigheten, och då... Det är ju digitalt som den följer mig, så att då blir ju även det snabbare. Men ja, ni kan väl kommentera om ni tycker att det blir för mycket, om man ska köra med det eller om man inte ska köra med Follow Me. Fördelen med den här Follow Me är att den är ju lugn och stabil. När man filmar själv och bär kameran så har man en tendens till att flaxa lite mycket med kameran. Och här har jag vänt upp den för att börja såga planken. För jag valde att ta plank ur den, för det var ganska fin trä i den. Den var, furu är ju lite fetare och kraftigare än gran. Jag kör här 25 gånger 100. Det var allt som fick plats i denna. Och ofta gör jag mina stolpar 100 gånger 100. Så om man bestämmer sig för att göra en stolpe så blir det bra att utgå från 100 gånger 100. Och här lägger jag sista skäret. Så att nu ska de staplas på
kärran, och det här är ju det jag sågade här om dagen. Så att det är inte utkört ännu. Jag har två kärror med virkar inne nu, så det är snart dags att börja köra ut lite. Det är ju ganska bekvämt när man sågar 25 gånger 100. Det blir väldigt lätt att bära. Nu tar jag en bräda i taget här. Men de är väldigt lätta att bära. Här tog jag visst två brädor. Och på denna lilla stocken så blir det ändå 6 stycken riktiga brädor. Så det kan vara värt. Det finns alltid ställen man behöver spika på lite brädor. Det är massa skjul som behöver renoveras. Och här ligger de. De 6 brädorna plus den som ligger ute till höger där som inte är en 100 eller något annat. Och det var allt för idag. Tack och hej!